Det är mint, fattar mint. Så jävla tråkig live. Förlåt, men det är inga roliga människor inne. Skriv någonting. Jag vet inte. Gör något. Vart är din tröja ifrån? Vilken? Alltså den här eller den? Var lite tydlig, tack. Den svarta. Alltså, jag vill typ inte säga. Alltså, ska jag säga det till alla, då kommer liksom folk härma mig. Jag vill gärna ha liksom en egen stil. Så att, Men alltså, nu ringer mamma. Jävla sopa, jag sa att jag skulle ha live, hon lyssnar inte. Vart bor du? Nej. Jävla konstig fråga, alltså. Vad ska jag säga, adress eller? Jag kan säga Stockholm, om det räcker för dig, men ja. Vart är dina örhängen ifrån? Men alltså snälla sluta, på riktigt. Ja, de här då, men alltså jag vill inte säga liksom, kan alla bara sluta fråga så mycket, för att det är privat. Gud vad fin du är. Ja. Det är jag. Vart är dina örhängen ifrån? Men alltså, på riktigt, jag har redan svarat på den frågan, typ en gång innan. Lyssna, så ni slipper liksom tjata.